Inuti Vitberget ovanför Skellefteå ligger äventyrshuset Bodaborg, som under Halloween förvandlas till en plats där de döda vandrar på nytt. Lamporna är släckta, monsterna är lösa och motorsågen är i full rullning. Hallå och välkomna ska ni vara till Swedish Ghost Lovers. Vi är på Bodaborg och ska skrämma skiten ur varandra. Ja, jag ser att det är någonting där. Zombie. Så ni får gå först. Gå först. Va? Nu. Hallå, gå först du. Jag börjar gå förbi honom. Det är bara riktigt. Ja, men hon var ju lite argsint. Hon kanske inte har fått sin dagliga passadose. Vi går hit bort. Triathlon. Vad säger ni om lite motion? Ja, vi kör lite hemma. Det är ni som måste springa, jag måste gömma mig. Ni ska springa fram och tillbaka. Ni ska ta... Nu spring, fort som fan, spring! Kom igen nu! Kom igen! Let me see them! Vad är det som man gör? 500! Hoppas! Ja, vi klarar rummet! Shit, vad bra vi gjorde allesammans. Vilket bra teamwork. Nej! Okej, grabbar! Kom igen! Kom igen! Men är det inte en knapp där uppe som vi ska klicka på? Har du hittat den? Nej. Det är en ganska stor knapp. Ja. Men ni kan... Okej, ska vi ta oss i korridoren här? Grejen är så här, det farliga är att jag ser inte vem som ska skrämma mig och vem som ska... Okej, vänta, här har vi en. Här har vi en. Okej, men vi går vidare, Jag ser inte ens vad fan... Varför går jag först? Fy fan! Mikael, var det där du? Det var jag! Säg för fan inte som det är någon bakom mig. Oh my god. Välkommen in. Fy fan vad en som vandrar. Det är en stilla folk. Där spöken går. Så hör du ljudet? Var det hon som gick förbi oss? Ja, men... Hon dallrar den som om det vore... Det låter som att hon är jättenära. Men det är det jag menar. Ja. Vad är det här då? Jag vet inte, jag har ingen aning. Ställ dig på den. Ni ska nog slå på den. Slå på den på den. Kom igen nu. Alltså Marco, du är ninja. Red Dead Redemption 2, boy. Har inte spelat den. Mika! Vi ska vidare. Mika! Mika är så dålig. Mika, du måste bli bättre på att öppna dörrar. Kom igen nu. Upps. Jag ska in i dörren. Okej, hon ska in dit, okej. Vi går inte in dit. Men det är nu vi vill gå in här. Hon kanske är snabb, vem vet? Ja, hon kanske är riktigt snabb och kan sola rummet själv. Mikael, nu går du in först. Nej, jag ska inte jo, gå in. Mikael, nu går du in först. Nej. Kom igen. Jag förstör ju för alla. Sanna, du får stå där. Du får ringa emot. Sanna, kom igen. Hon kommer judge oss. Snabbhet nu. Mm-hmm. Hon är inte impad av dig, Marco. Tänk om hugga handen av oss. Ja, då vill vi köra. Vi klarar det. Okej, nu. Mika, rör inte dörren. Sanna, du får röra dörren. Sanna, du är också sämst. Terapi, vi ska öppna den jättefort. Är det det? Kom igen, vi måste sätta oss on the board i alla fall. Så är det mörkt här inne. Nej. Ja, där så har jag här så. Sådana här hittar. Shit, alltså Marco är ju ninja. Yes! Klarar det. Öppna dörren. Kolla den blinkar, den måste vi rikta den mot. Ska rikta den. Ja, okej. Kolla nu, du har fått den. Kom igen, kör den! Kätt in som körs! Det blev rött. Ja. Mika, om du inte bara låg på marken som en jävla sär och skvalpa, då hade vi klarat det här. Alltså det känns som att det värsta är att spökena, de har... Min night vision funkar inte på dem. Alltså, de är helt osynliga för mig. Nej! Jag skulle vara någon här bak, men... Ja, vilka lyser? California. Vad säger du? New Mexico. Ja. Vad säger du? När Micke, Micke, dörren bakom dig. Dörren bakom dig. Var, bakom dig. Jag skojar. Yes! Done! Då trycker vi samtidigt. 3, 2, 1! Yeah! Oh, ja.
vi är speciella. Nu! Okej, vi kan ut nu. High five! Öppna dörren. Jag gillar att musiken stannar. Det satt den där. Ja, men vi, ryms vi allihopa där inne då? Nej. Vi gör fan inte, vi väntar med den där. Vi väntar med den där. Följ oss ju! Mikael, det är någon som har klättat blod. Kommer som trösta dig. Ja, men fy fan! Mikael, vi ska in med händerna i de där. Jag ska inte. 60! Det är på tid, Mikael! Kom igen nu! Känn efter! Det lyste rött, Sanna. Jag tycker synd om spökarna, för vi är så jävla dåliga. Så de när de går och gömmer sitt rum, Jag klarar ett rum. Åh, fy fan, Mikael, du får väl. Okej, Mikael. Nej, Mikael, nej! Mikael? Det är en superlaser här, Mikael, för fan! Hör du det? Är en superlaser, ställ dig upp nu, Mikael! Vad ska jag göra? Det är en superlaser! Åh, nej! Mikael, det är... Förlåt. Det är motorsågen! Kod! Mikael! Mikael, gå fram nu! Nej! Mikael! Mikael, gå fram nu! Mikael sitter i mitt knä, bokstavligt talat! Det är lugnt. Mikael, fram nu. Men vilken kod är det ändå? Ja, men jag vet inte vilken kod. Ska jag bara du kan kliva på golvet. Kan vi det? Ja! Okej, här har vi en super laser. De här kan för fan splitta oss i fem delar. Ja, men någon måste ta sig igenom. Okej, kom igen. Akta snoppen och huvudet. Nej, håret! Vad har vi för koder? Jag har jättemånga koder här. Okej, ska vi testa alla? Nej. Vi failade. Must have been the motor socks, man. Det är dags att börja avrunda. Man måste faktiskt inse när man är sämst. Hoppas ni diggar det här. Kom till Bodaborg på Halloween. Det är nice, det är spooky. Lämna lite länkar här nere så vet ni hur man bokar och shit. Men nu är ju ett år kvar till nästa Halloween. Men tagga! Ses på andra sidan, bye!